Per Bolund, vad gör du här? Vi såg ju det här fruktansvärda rasistiska förslaget från Sverigedemokraterna att man vill riva broar mellan människor. Och då kände jag ju direkt att så här måste vi protestera mot. Vi ska inte bara acceptera Sverigedemokraternas rasism, utan det behövs också starka motkrafter som säger tvärtom. Vi behöver bygga fler broar mellan människor. Ja, Sverigedemokraterna säger att rivningen är en investering i barn. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är ett fruktansvärt sätt att se på samhället. Att man tror att man kan skapa trygghet genom att resa murar och staket och stängsel runt sina bostadsområden. Sverige ska bli ett tryggt samhälle, men det blir det bara om vi samarbetar och skapar ett gemensamt Sverige för framtiden. Och då behöver vi uppmuntra möjligheter för människor att till exempel ta sig mellan stadsdelar. Och det där är ett otroligt farligt förslag från Sverigedemokraterna. Men om det var Jimmy Åkesson som stod här och intervjuade dig, då kanske han hade sagt att ni satt i regeringen med Socialdemokraterna men ändå inte gjort något åt kriminalitet i Rinkeby. Hur tänker du kring det? Det brukar han säga till mig, och jag brukar alltid säga emot att det faktiskt är en lögn. Vi har gjort otroligt stora insatser, både såklart att sätta dem i fängelse som begår brott, men det räcker ju inte. Det är där Sverigedemokraterna och Moderaterna går vilse. Vi måste ju också se till så att nya unga inte rekryteras in i gängen, och då är det ju ännu viktigare med att ha en skola som fångar upp varje barn, som ger varje ung, inte minst kille som det ofta handlar om när det gäller gängkriminalitet, en bra start i livet så att man kan gå vidare med godkända betyg. Men också fritidsverksamheter, att vi har en socialtjänst som kan snabbt vara på plats och hjälpa unga som är på väg att hamna i problem. Det är ju så man bygger ett samhälle som fungerar långsiktigt. Och det är där jag tycker att vi behöver partier som Miljöpartiet som faktiskt ser människors möjligheter och inte målar ut varandra som hot. Men har ni inte redan försökt göra det? Ja, men det gör vi ju hela tiden. Ett exempel är ju den här bron som vi ju har finansierat och byggt just för att skapa möjligheter att transportera sig mellan stadsdelar, att uppleva stadsdelar istället för att, som Sverigedemokraterna nu föreslår, riva ner möjligheterna att mötas. Det tror vi är ett recept för att skapa ett farligare och otryggare Sverige. Moderaterna vill istället sätta upp kameror på bron. Vad tycker du om det? Det är ju viktigt att vi såklart gör vad vi kan för att minska kriminaliteten. Men där är det ju viktigt att vi inte, som Moderaterna nu gör, ger utrymme för Sverigedemokraterna och deras rasism att få makt och inflytande över regeringen till exempel. Och där är det ju helt såklart när man lyssnar på polisen att det är bara om vi samlas alla i samhället som vi kommer att kunna göra någonting åt kriminaliteten på sikt. Att bara jobba med mera av stränga straff, att fylla våra fängelser ännu mer, men inte göra insatser för att stoppa att nya unga rekryteras in i gängen, då kommer vi att misslyckas. Och det är där jag ser att vi behöver en rödgrön politik, att vi behöver att människor nu valt rösta på partier som vill ta en annan väg för Sverige och som vill se varje ung människa, oavsett var man bor, som en möjlighet för framtiden. Hej, kan du berätta lite om vad du gör? Hej, ja, men jag är Martin Malmgren. Jag är rättspolitisk talesperson för Miljöpartiet. Men jag är också polis. Jag har jobbat som gruppchef för områdespolisen här uppe i Rinkeby i många år. Just nu är jag tjänstledig på 90%, men jag är inne och jobbar 10% här och var. Så det här är ju min arbetsplats också, som då Sverigedemokraterna vill på något sätt, jag vet inte, man vill riva broar. Jag vet inte vad nästa steg är, om man vill inhägna den, bygga vallgravar, bygga stängsel. Så det här är så dumt så att... Ja, även för att komma ifrån ett parti med nazistiska rötter som är stolt för den här historien, så man blir svarslös. Men som polis, vad tycker du borde göras åt kriminalitet i Rinkeby? Men det är ju det som jag har ägnat mitt yrkesliv åt, det finns jättemycket vi behöver göra. Och det oftast förenklas diskussionen. Antingen så ska man jobba med brottsbekämpning eller så ska man jobba med förebyggande arbete. Vi behöver naturligtvis göra båda delarna. Vi behöver låsa in de grovt kriminella personer som begår morden, säljer droger, hanterar vapen och som sätter skräck i sitt lokalsamhälle. Så jag har mött mängder med människor här då som är offer. Det är människorna här som är de som framförallt drabbas av den grova kriminaliteten.